Rockhopparpingvinen är den minsta pingvinen på Falklandsöarna. Vikten är blygsamma 2-3 kilo, att jämföras med kungspingvinens 15 kilo. Antalet är dock överlägset. Med 275 000 par är de talrikaste i området. Födan består av krill, squid, bläckfisk, mollusker och annan småfisk. Rockhopparen är en riktig charmknutte och har förekommit i många filmer, videos och videospel. The Pebble Penguin är en rockhoppare. Happy Feet är ännu en, gestaltad av Robin Williams röst. Force of the Penguins med Carlos Mencia är ytterligare en. Historien uppvisar ett sorgligt facit för rockhopparpingvinen. Mellan 1864 och 1866, alltså på 2 år, skeppades 63 000 gallon pingvinolja, nästan 300 000 liter, från Stanley. I huvudsak tillverkad av rockhoppare. Med tanke på att det gick 8 rockhoppare på 1 gallon olja, så blir mängden dödade fåglar svindlande. Dessbättre upphörde verksamheten i början av 1900-talet. Då hade många miljoner pingviner fått sätta livet till. Idag är stammen livskraftig och rockhopparpingvinen lever i en tillvaro enbart bestående av naturliga fiender. Människan är inte längre ett hot.